och börja ställa frågor. Varsågod. Ja, tack. Hej Oksana. Vi ska ju fokusera på de här händelserna här som jag har tagit upp. Jag tänkte om du först ville berätta lite kort om er relation, din och Dolas, när ni träffades och var ni har bott genom åren. Ursäkta, den ukrainska tolken. Ursäkta? Den ukrainska tolken. Jag kan inte stå ringa upp den igen. Men jag förstår vad. Va? Så ja. Varsågod åklagare. Ja tack. Ja, du förstod nog vad jag sa där Oksana. Men det jag sa är att om du inledningsvis här bara ville berätta lite kort om din och Dolas relation när ni träffades och vad ni har bott genom åren. Vi träffades i Norge när jag studerade på universitetet. Det var som vanligt förälskelse. Man dejtar, jag fick träffa hans familj. Han var mycket uppmärksam mot mig och kunde inte säga något negativt om honom. Medan vi dejtade var jag lycklig, allt var bra. Sen lämnade jag Norge ett tag. Men sen återkom jag. Och det blev så att jag inte kunde fortsätta mina studier på universitetet. Alltså först studerade jag, sen hade jag några prov. Sen var det så att jag behövde ta några kurs i norska. Då skulle jag betala 15 000 kronor för sommarstudier. Och då betalade jag och så gick jag dit 2-3 gånger. Men Abdullah var emot detta. Likaså hans familj var emot att jag betalat 15 000. Det handlade från deras synvinkel bara om vanliga studier som jag inte behövde. Samtidigt fick han avslag på sin ansökan om norsk pass. Jag gjorde ett försök att komma in på högskole och jag fick plats där. Men han var också emot att jag skulle studera där. Och då sa han, åk till Ukraina, jag ska hitta en lägenhet och då kan du komma tillbaka. Så efter 8-9 månader åkte jag tillbaka, jag minns inte riktigt när. Vi hittade en lägenhet och började att förbereda oss till att gifta oss. Ett ögonblick. Jag har lite, kan vi ringa, vad säger vakten? De säger att det inte hörs någonting. Okej, kan de flytta honom då till något annat rum? Ja, du kan väl fortsätta där Oksana och kanske berätta om när ni då kom till Sverige sen, när det var. Jag ska slutföra min berättelse om Norge och sen ska jag komma över till Sverige. Vi gifte oss och då förändrades han helt och hållet. Familjen var vittne till detta. Han ville inte att jag skulle arbeta. Och på grund av detta bråkade vi och han slagit mig. Han förbjöd mig att gå ut ensam. Antingen skulle jag vara tillsammans med honom eller ringa honom och berätta exakt vart jag ska, hur många minuter jag ska vara ute. En gång slaget han mig så att det fanns blåmärken vilken familjen kunde märka. Men jag ljög för familjen och sa att jag började träna på gym och slagit mig där. Och sen misshandlade han mig, alltså när jag menar misshandlade, det kunde vara om enstaka slag, men det gjorde väldigt ont och det var mycket obehagligt. Och det kunde utlösas av en vanlig fråga från mig, eller om jag till exempel kunde be honom att röka lite mindre, för att han rökte väldigt mycket. Under en period när han arbetade, jag arbetade inte, så jag hade inga pengar. Och då packade jag och sa att jag ska till Ukraina. Och han bad mig om förlåtelse och då egentligen var det första och kanske sista gången när han bad mig om förlåtelse och för att han misshandlade mig och lovat att inte göra det igen. En gång hade vi ett bråk och då ramlade jag ner för trappan från övervåningen. Familjen såg det, jag hade blåmärken överallt och han sa att han inte knuffat mig. Det är angående Norge.
Sen blev han tvungen att lämna Norge. Av några skäl. För det första att han fått avslag på sin asylansökan. Och sen hade han också något kriminellt bakom sig. Jag vet inte vad, jag tror att familjen vet och jag tror att han ljugit mycket för mig. Det som jag vet att han fick 2 års fängelsestraff i Norge. Men han lämnat Norge och till Jordanien. Sen åkte han till Palestina och han bad mig att följa med honom fast jag ville inte. Men, och då hade jag redan bott i två veckor hos hans familj. Och de försökte övertala mig och de sa att det är lätt att skilja sig men sen kommer det att bli svårt. Alltså på grund av att vi varit ju så pass förälskade och allt var ju bra. Och där bodde vi i 9 månader. Vi kunde inte stanna kvar där. Vi gifte oss där en gång till. Vi tänkte att det skulle kunna hjälpa oss att stanna kvar i Jordanien. Men det gjorde det inte för att jag hade där turiststatus. Likaså han inte kunde stanna kvar i Jordanien för att han var från Palestina. Och då fick jag återreseförbud till till Jordanien för att vi ansökte om turistvisum 3 gånger. Så under de här 9 månaderna blev jag gravid med Jasmin. Och så hände det en sak i Jordanien. Hans syster kom att hälsa på. Hon är här närvarande. Och hon var ett vittne till detta. Jag var då gravid i 4:e månaden och Abdullah drog mig i fötterna. Liksom utan någon som helst provokation från min sida. Alltså kvällsmaten var förberedd. Det blev bråk på grund av en krossad tallrik och han bestämde sig att inte äta och han sa att det var jag som förstörde hans kvällsmat. Jag var ju gravid så jag sa att jag vill inte prata vidare. Jag ska gå till mitt rum för att lugna mig. Vi hade sådana madrasser där så jag lade mig på golvet och kollade något, jag tror det var, jag kollade något i iPad. Och sen slumrade jag till och så kommer systern och frågar, har ni ätit? Varför plockar ni inte undan? Och möjligen på grund av detta blev han arg. Så kommer han in springande och skriker, gå nu och plocka undan, varför ska maten stå kvar? Och då säger jag, rör mig inte, lämna mig i fred, jag vill lugna mig. Och då börjar han dra mig i fötterna på golvet. Och systern såg henne och då börjar systern skrika, rör henne inte, hon är gravid. Oksana, ursäkta att jag avbryter det där, men det är viktigt att vi här idag ska fokusera på saker som har hänt här i Sverige och de situationerna som jag har tagit upp här inledningsvis. Så jag förstår att det har hänt mycket under åren i er relation. Vi får nog ta oss framåt lite i tiden här och så får du gärna berätta om när ni kom till Sverige. Vi kom till Sverige, jag var gravid i 7:e månaden med Jasmin. Vi kom som asylsökande och vi fick ett rum i Migrationsverkets anläggning i Tvåker. Det första bråket i Sverige uppstod med anledning av pengar. Jag bad honom att ge mig bankkortet. Och då säger han, nej det behöver du inte. Och då går jag in till rummet och stänger dörren efter mig för att jag vill lugna ner mig. Mm-hmm.
В голову? Оксана, вибачте, він має знову, Толкін може кларіори, так, він зачинив двері, не просто закрив, ви, тобто, зачинили там на ключ і як, да? Aha, Tolkien, Jörgen, Klar, Jörgen. Jag inte stängde utan jag låste dörren för att jag ville vara ensam. Aha, vi zaczynili dalej. Och då började han knacka på dörren och säga öppna, annars slår du sönder dörren. Jag öppnar. Och då kommer han in och enda jag hunnit det var att sätta mig i fåtöljen. Och då slår han mig i huvudet. Och samtidigt slog jag mig i taket för att det var ett slutande tak där. Och sen fortsatte det. Vi slutade till en annan anläggning. Jag födde Jasmin. I februari slog han mig igen för att jag uttalade hans namn högt när jag bad honom att passa Jasmin. Jag sa att jag ville gå på toa. Han sa nej, först ska jag gå ut och röka. Och då skriker jag mot honom för att han var just på väg ut ur rummet. Och då jag ropade bara hans namn och då vänder han tillbaka, tar ifrån mig Jasmin, lägger henne på sängen och börjar misshandla mig, kastade mig på golvet, började sparka mig mot magen och då sprang jag ut i rummet och sprang till toaletten. Och så gick han ut efter mig, då hade han barnet med sig och då säger han gå och lugna barnet för att hon gråter. Efter detta flyttade vi igen, vi fick en lägenhet, vi flyttade till Billingsfors. Och där misshandlade han mig i närvarande av, tolken måste fråga, jag har tato, i närvaro av sin far. Hans far kom och hälsade på oss i några dagar. Och så började vi bråka. Första gången ville han slå till mig. Men istället slog han till sin pappa väldigt kraftigt. För att pappan ställde sig mellan oss. Men sen så blev det så att pappan gick på toa. Och så lade Abdallah Jasmin i sängen. Drog mig ut ur rummet. Kastade mig på golvet, satte sig över mig och började slå mig i ansiktet. Och sen när pappa var på väg ut från toaletten, då lyfte Abdallah mig plötsligt. Nästa dag kunde pappa se en stor blåmärke. Jag har foto från det misshandeltillfället. Men pappan sa ingenting, han åkte bara iväg. Han sa att han inte orkade vara kvar här. Ursäkta det här, Oksana, att jag avbryter dig igen. Jag tänkte att vi ska ta oss fram här nu till 2020-2021. Vi kom till Göteborg för att gränspolisen ville skicka mig till Ukraina utan barnen. Det var Migrationsverkets beslut på det. Polisen sa till mig att jag kunde åka till Ukraina med barnen om jag ordnat alla papper. Men jag kunde inte ordna mina papper för att Abdallah tagit ifrån mig mitt pass och ville inte lämna tillbaka. Och när i tiden flyttade ni till Göteborg? Ursäkta? Och när i tiden flyttade ni till Göteborg? Det var i mars. I början av mars. 29 eller 28 februari skulle jag redan ha lämnat Sverige. Vilket år flyttade ni till Göteborg? Eller vänta. Nej, 2020. Vi har bott bara 2 år i Göteborg. Okay. Och när ni flyttade till Göteborg, då var båda barnen födda, är det riktigt? Ja. För vilket år är Jasmin född? 1914. Och Elias? Elias. 2018. Jasmin är född 2014, Elias är född 2018. Okay. Och i Göteborg då, under de 2 åren ni varit här, var har ni bott någonstans då? Ägerdalsgatan. Ganska.
Sen vet ju jag, och du behöver inte säga vad det är eller om ni bor kvar, men att ni har bott på skyddat boende också. Ja. När flyttar ni det till skyddat boende? De hämtat mig i samband med hans gripande. Det var nog den 3 oktober. Okay. Men så innan 3 oktober, då bodde ni på Ekedalsgatan? Ja. Jag skulle vilja prata lite med dig om de här olika händelserna jag har tagit upp. Om du skulle vilja berätta här om den 7 september 2021 och vad du kommer ihåg från den händelsen. Så här var det. Elias tog en leksak från Jasmin. Och det var som vanligt hos barn. De började bråka. Abdallah var närvarande, har kommit på morgonen. Och då förstod jag situationen, fast jag är inte helt säker att jag kommer ihåg alla datumen. Och det hände ju mycket just då, och jag kan blanda ihop olika datum. Jag kan berätta om hela situationen. Alltså, alla de här incidenterna låg nära i tiden. Abdallah började skrika mot Jasmin, alltså lämnade kvar, ge honom tillbaka den här leksaken, han vill leka. Men det var just den leksak som Jasmin hade gjort med egna händer, och hon ville inte att Elias slog sönder den. Och så hör jag skrik, jag hör att barnen skriker och Abdallah skriker antingen på ett av barnen eller på båda. Så kommer jag in, ingriper, och då förklarar Jasmin för mig vad som hänt, och jag säger okej, visst, det är, den leksaken tillhör Jasmin och det är hon som ska leka med den. Men Abdallah stod på Elias sida. Och då säger Abdallah att Jasmin ska hålla käften och ge tillbaka leksaken till Elias. Och då vänder jag mig till Abdallah och säger nej, det är du som ska hålla käften för att du har inte rätt. Jag var väldigt arg för att han sa shut up. Därför så att säga betalade jag igen med samma mynt. Jag hade telefonen i handen. När han hörde mitt svar så blev han väldigt arg, och då började han resa sig från sängen för att komma mot mig springande. Men jag hunnit att springa in i barnkammaren och sätta på inspelningen. Och då kommer han in i barnkammaren springande och börjar skrika, vad har du sagt till mig? Vem är du för att säga sånt här? Började skrika och började slå mig. Han slog mig kraftigt, väldigt kraftigt, mycket kraftigt i ansiktet. Jag minns inte riktigt, det var nog 2 gånger. Och sen kom barnen springande. Och så gick han ut i köket. Och sen kom han tillbaka och slog mig igen. Han slagit mig så kraftigt att jag fick blod, jag fick näsblödning. Jasmin såg det. Sen minns jag inte. Jag hörde väldigt stark skrik från Jasmin. Jag minns att jag sa till honom, du brutit min näsa. Alltså efter att ha sett blodet. Det gjorde obeskrivligt ont. Och sen går han till rummet. Jag sätter mig vid bordet. Jag mådde väldigt dåligt. Jasmin stod vid min sida. Och hon grät och skrek att hon blev väldigt rädd. Jasmin sa, jag blev väldigt rädd när han börjat strypa dig. Och då säger jag, jag minns inte detta. Sen så reser jag mig och går till rummet för att han börjat skrika på Elias. För att Elias sett allt detta, och då försökte Elias slå
pappa för att skydda mig och Jasmin. Och då börjar han skrika, gå härifrån, håll käften. Och sen knuffar han mig, sen anfaller han mig bakifrån. Och så började jag släppa loss mig. Och så å ena sidan försökte jag stöda mig vid ett litet sängbord. Och så tryckte jag honom på något sätt mot väggen. Sen kastade han mig på sängen. Började skrika. Sen verkade det bli lugnare, men barnen fortsatte att gråta. Sen började han skrika mot barnen var för sig. För att barnen började försvara mig. Varför kastar du henne på sängen? Varför slår du henne? Han började skrika mot barnen. Hade inte sett vad hon gjort mot mig. Och hon också slagit mig. Jag stod vid ett fönstret då. Jag hade telefonen i handen. Och då började jag göra video. Han såg mig göra det. Men han gjorde ingenting. Han kom inte till mig springande. Utan sa, tror du att jag kommer att slå barnen medan du videofilmar? Du kan slänga det här, det kommer inte att hjälpa dig. Sen satte vi oss på golvet, barnen kom fram till mig och vi satt på golvet och jag kramade om dem. Elias berättade hur han kommer försvara mig och Jasmin när han blir stor. Samtidigt gick Abdallah ut och in i rummet och fortsatte att skrika och kalla mig för Shardalla. Sharmuta, det означає повія. Sharmuta. Sharmuta, vilket betyder hora. Han gjorde det för att barnen skulle förstå hur han förolämpar mig. Sen skottade han mot mig och sen gick han bara hemifrån. Jag tror det var att röka. Om vi backar tillbaka lite här, hur många slag är det du får i ansiktet totalt som du kommer ihåg? Om jag minns rätt var det två gånger i rummet, en gång i köket när jag fick näsblödning. Han slagit mig, det var så kraftigt att i två dagar kunde jag inte öppna munnen. Jag kunde inte äta. Hur var de här slagen? Vet du om det var med, öppen hand eller stängd hand? Med öppen hand. Och hur kändes det när de här slagen träffade? Jag kände smärta och yrsel. Sen beskrev du här att han vid något tillfälle slänger dig i sängen eller liknande. Gör han något mer på dig då? Nej, han kastade mig på sängen och jag försökte att resa mig och han fortsatte att knuffa mig. De här, vad får du för skador efter den här händelsen som du kommer ihåg? Min näsa var skadad. Jag, som sagt, kunde ju inte prata eller äta i två dagar. Jag kunde knappt öppna munnen. Jag vände mig inte till sjukvården för att han gick hemifrån. Och jag kunde inte lämna två barn ensamma. Det var på kvällen och jag ville inte släppa barnen efter mig till vårdcentralen. Men jag gick till grannkvinnan. Och medan jag pratade med grannkvinnan då såg hon mig näsblåda. Nästa dag lämnade jag barnen på skolan och dagiset och gick till BVC. Jag ville få ett intyg om barnvaccinationer. Och då pratade jag med sjuksköterskan som såg mitt ansikte med spår av misshandel. Och jag berättade allting för henne.
Och då bad jag henne om att inte anmäla, för att jag behövde tid för att ordna alla papper för barnen. För att barnen hade inga alls personhandlingar. De var varken palestinier eller ukrainare. Jag behövde 2 veckor för att få handlingarna från ambassaden. Och först då kunde jag anmäla honom, för att jag ville vara säker att, på att barnen har alla personhandlingar och barnen ska stanna med mig. Jag visste inte hur svenska systemet fungerar, och jag var rädd för att de kunde ta ifrån mig barnen för att barnen inte hade några personhandlingar. Så fort jag fick de här personhandlingarna anmälde jag till polisen. För att i det skedet var jag rädd både för mitt liv och barnens liv. De här bilderna som jag visar upp, vem har tagit dem? Det gjorde jag i toaletten på min telefon. Och när är de tagna, som du kommer ihåg det? Om jag minns rätt så gjorde jag dem några dagar senare, så att man kunde se att det var ett blåmärke. Men de i ansiktet är gjorda samma dag eller dagen därpå. Och den här bilden med blåmärken där, var kommer de blåmärkena ifrån? Han slagit mig i en av dagarna. Vad det var för datum minns jag inte. Jag kan inte säga exakt angående någon konkret bild. Jag menar att jag inte kan säga vilket datum ett konkret, en viss bild avser. För att det är mycket jobbigt psykiskt att hålla allt detta i huvudet. Jag menar här blåmärkena på, som jag menar finns på armarna här, hur de uppstod. Alltså han höll mig i armen och drog i armen, och medan han slog mig så höll han i armen. På detta sätt uppstod blåmärken. Eller när han anföll mig bakifrån och höll mig med armarna. Eller när han kastade mig på sängen. Mm. Kommer du ihåg hur det kändes när han höll dig i armarna på det sättet? Jag var mycket rädd för att han höll fast mig, och jag kunde inte försvara mig. Så det enda sätt jag kunde försvara mig, det var genom att sparka. Men jag redan berättade att jag liksom skjutit ifrån nattbordet med foten. Det här, vi har pratat lite här om någon form av stryptag, men vad kan du berätta om det? Är det någonting du minns, eller vad har du fått återberättat för dig? Jag personligen minns inte, Jasmin berättade för mig. Och vad berättade Jasmin för dig då? Jag minns det enda sak hon sa, att mamma, jag blev mycket rädd när han började strypa dig. Det enda jag minns att efter detta att han slagit mig, så var hans arm så här när han, då kanske så här var det när, medan han höll struptag om mig. Det enda jag minns. Och du har ju varit inne på detta, men var båda barnen hemma och såg det som hände dig? Ja, de såg det. Och de skrek väldigt högt att de ville att han ska låta mig bli. Så var Elias vid hans sida hela tiden. Det är det som jag fortfarande kan minnas. Men när jag satte mig vid bordet så var han på någon anledning i rummet. Jag minns inte varför. Men Jasmin, hon var vid min sida. Kanske höll han på att springa efter pappa. Jag har svårt att minnas. Jag hade svårt att koncentrera mig. Jag satt där bara. Jag tänkte att vi nu skulle gå över till den första
februari 2021 och den filmen vi tittar på här tidigare. Vem är det som har... Jag tänkte fortsätta med frågor. Och då tänkte jag också att vi skulle gå över här till den 1 februari 2021 och den här filmen som jag spelade upp. Vem är det som har spelat in den? Det var jag på min telefon. Och vill du berätta vad var upprinnelsen till det här? Hur kom det sig att du började spela in och vad är det som sen hände? Jag minns att jag inte varit hemma för att jag var ute och kastade sopor. Och sen när jag går tillbaka i trappuppgången så hör jag skrik. Jag hör att barn gråter och jag förstår inte vad som pågår. Och så står jag vid dörren, sätter på kameran och spelar in det som liksom, spelade in det som gick att spela in. Och sen när jag började fråga Jasmin om vad som hänt, då sa hon att hon höll på att bygga ett slott av Lego. Och så kom Elias och förstörde slottet 3 gånger. Och sen har jag inte förstått om hon klagat för pappan eller inte. Och sen det finns på video, både det som finns på video och både det jag sett. Så de befann sig i barnkammaren och Elias grät. Elias grät och höll på att springa ut och hade handen på rumpan. Man kan se det när han ramlar ner, när Abdallah slår honom. Och då började jag fråga genast vad det var för något och då började jag sin berätta. Alltså Abdallah, han kunde bli arg och började skrika på barnen av vilket skäl som helst. Det kunde vara som så att barnen springer runt i hemmet och då kunde han bli missnöjd. Han brukade förbjuda dem att springa hemma. Han resonerade som så, de springer i skolan och på dagiset och ute och hemma ska de inte springa. Hur upplevde du Elias här efter det här hände, efter att du slutade filma och sådär? Jag gick in i chocket, tolken började repetera, men det var bara på storhet att köra. Först gick jag in i köket för att stänga av kameran. Jag ville inte att Abdallah såg att jag gjorde inspelning. Sen stannade jag ett tag med Jasmin och väntade tills hon lugnade ner sig. Sen gick jag till Elias. Och sen försökte på något sätt trösta Elias. Efter varje bråk brukade jag gå till barnet och krama om dem att försöka. Це все в роту ситуацію. Angående den incidenten. Hade Elias några skador eller sådär? Nej, jag kunde inte se några och jag kunde inte fotografera för att han var ju hemma. När man fotar med telefon då hörs det speciellt ljud. När jag hade möjlighet att fota skadorna på Elias efter att han misshandlade honom, då gjorde jag det. När han gick ut och röka eller bara gick hemifrån. Uttryckte Elias någonting kring det som hänt? Ja, efter sådana här incidenter då brukade Elias säga mamma, pappa slagit mig. Kommer du ihåg om han sa så den här gången? Nej, inte just den gången. Annars brukade han säga så här. Alltså det berodde på situationen. Ibland kramade jag om barnet. Ibland sprang barnet till mig för att få en kram och få att klaga. Och då uppstod det ett nytt problem för att han lät mig inte att krama om barnet. De fick inte ens krama om varandra medan han skrek på dem. Jag menar, det här, om jag ska säga om den här förra tillfället när han misshandlat honom.
Audio. Ja, det var audioinspelning, inte video. Ja, vi kommer till den om en stund här, tänker jag. Jag tänkte bara fråga här. Du sa att du pratade med Jasmin. Kanske sa det, men nämnde hon någonting om att det hänt något fysiskt innan du kom tillbaka in i lägenheten? Nej, hon inte sagt något, för hon var koncentrerad på slottet. Hon satt i köket och grät. Och Abdallah och Elias var i barnkammaren. Det är det jag kunde, det var det jag kunde se. Och ja, vi ser ju här på filmen, men hur upplevde du Abdallah Dola här och hans sinnesstämning? Tolken ber att repetera. Jag sa att vi ser ju i och för sig på filmen, men hur upplevde du Abdallah Dolas sinnesstämning i den här situationen? Det kan jag inte beskriva. Alltså efter hans skriket så var han arg. Egentligen, om jag får säga mitt, så var han hela tiden i ett sådant tillstånd. Han kunde retas av det minsta lilla, han skrek jämt. Allt vad gällde barnet irriterade honom, om de gjorde oväsen eller pratade högt eller bråkade. Och vi ser ju här att det här är i en lägenhet. Vilken lägenhet är det här? Gidalsgata, vet du var det? Om vi sen då går vidare till den 26 september här 2021. Så vi har hört en ljudfil här. Vem har spelat in den? Audiofil för att få vara. Jag på mitt Ayuki. Jag minns inte vilken det är. Det är en ljudfil där jag menar att man hör då vissa slagljud. Menar du det var då han lade honom på sängen och slog honom i fotsulorna? Ja, det är det jag har påstått hände det datumet. Det var så att Abdallah hade bett Elias att göra något och Elias inte gjort det. Men Abdallah tror om han sagt något en gång, då måste barnen göra det. Alltså de måste lyda och lyssna på vad han säger. Och Elias är inte sådan. Han vill inte göra det han blev tillsagd. Och hur kommer det sig att du börjar först? Är det du som har spelat in den här filmen? Eller ljudet? Jag var i köket och jag hörde honom skrika. Jag förstod att han försöker att få tag på honom, komma i kapp honom. Och sen skrek Jasmin. Alltså, och då skrek Jasmin spring eller fly för att han kommer att slå dig. Något sånt. Och vad hände sen? Och då ser jag, nästa jag ser det att Elias ligger på sängen. Och Elias lagde honom en gång i rumpan. Och sen börjar han slå honom med handen i fotsulorna. Mm. Hur upplever du de här slagen? Jag vet inte hur han gör. Uppleva. Alltså barnet grädd, vill säga barnet hade ont. Sen då behag. Och sen lade sig Abdullah på sängen och Jasmin kom närmare och Elias ville krama om Jasmin. Och då började han skrika på Jasmin och förbjuda henne att krama om honom. För att han är olydig, han har inte lytt mig och han måste förstå att han är skyldig. Och då började Jasmin gråta hon också, för att hon ville också krama om Elias. Mm. Så hur många slag såg du på rumpan och hur många slag såg du på fotsulorna, så du kommer ihåg? Om jag minns rätt så var det två gånger i rumpan. Och vad gäller fotsulorna vet jag inte. Han höll på så jag räknade inte. Hade Elias kläder på sig eller hur såg han ut?
vanliga hemmakläder. Hade han strumpor på sig? Skarpetki bunu mu nyuma? Nie. Nej. Och hur upplevde du Elias efter det här? Uttryckte han någonting kring det som hade hänt? Alltså efter det här, alltså vad kan jag säga? Han grät säkert. Jag brukade efter sådana här incidenter brukade jag hämta barnen och gå tillsammans med dem till rummet och sysselsätta dem med något. Uppfattade du om han fick ont på något sätt? Jag inte frågade honom om det gör ont, men jag kunde se att barnet gråter. Och den här inspelningen då, där ni är, var är detta någonstans? Ursäkta? Var är detta någonstans, detta sker? Ägedalsgatan, i samma kvarter i Göteborg. I samma lägenheten i Göteborg på Ägedalsgatan. Såg du några skador på Elias efteråt? Nej, han var hemma. Jag kunde inte. Jag tänker att jag släpper den händelsen en stund här, och om du vill berätta här om den här ljudinspelningen som vi har spelat upp från den 25 maj. Just det, jag ville gå ut. Och jag förstod att... Alltså vi började prata innan dess, men då spelade det inte in. Så jag minns inte vad exakt hände innan dess. Och vill du beskriva det vi har i det här samtalet som du minns det, vad ni pratade om och hur du upplevde det? Alltså jag ville gå ut och promenera eller gå bara ensam en stund. Och han sa bara nej, du kommer inte gå någonstans. Att han kommer att göra det till ett fängelse och jag måste lyssna på honom. Och då uttryckte jag mitt missnöje och sa att man inte kan fortsätta så här i längden. Jag vet inte vad jag kan säga. Jag vet inte vad jag kan tillägga. Upplever du det som hotfullt på något sätt, det här samtalet? Alltså jag upplevde alla hans samtal med mig som hot. Men är det något han säger i det här samtalet som du uppfattade som hotfullt? Att jag ska hållas fånge hemma, att jag inte får lämna huset. Någonting mer? Att han hotat att misshandla mig framför polisens ögon. Att han inte alls är rädd för polisen. När han sa det, hur kände du då? Alltså det kändes obehagligt. Jag kände rädsla. När han säger så, tog du det på allvar eller kändes det som han skämtade bara? Jag tar allting på allvar för att han misshandlar mig. Så det var uteslutet att inte ta det här på allvar. Det är inte så att han pratar lugnt och behärskad. Han skriker. Samtidigt stänger han fönstret så att man utomför inte hör att han pratar högt eller att jag skriker när han slår mig. Och kommer du ihåg var ni var någonstans när det här samtalet spelades in? I samma lägenhet. Vi var i köket och han satt vid bordet.
han var koncentrerad på sin telefon och jag bad honom att lämna telefonen och prata med mig. Hur kom det sig att du började spela in? För att innan dess, när vi bodde i Floby, så uppstod det en situation i närvaro av familjen. Jag tog hans telefon, så jag sa till honom att jag skulle nu ta hans telefon för att smsa till skolan. För att hans föräldrar kom på besök och jag ville att barnen skulle stanna med hans föräldrar. Och då tar jag hans telefon och vill smsa, då ser jag ett sms från en annan kvinna. Och året innan hände det också en annan incident ägde rum och då lovade han att sluta umgås med andra. Och jag hade råkat att se det där sms:et och då blev jag mycket arg och kommer fram till honom och säger: du har ju lovat att sluta med det. Och sen dess började vi bråka. Jag bad honom att gå iväg, att lämna kvar mig och barnen för att liksom, jag inte tänker att tolerera sådant beteende. Och då började han hota och fråga vem jag är för någon, att jag inte har rätt att ta ifrån honom barnen, fast jag aldrig sagt att jag skulle ta ifrån honom barnen. Jag ville bara ha liksom ledig ett tag från honom och stanna utan honom ett tag tillsammans med barnen. Men familjen var med, så familjen tog reda på den här situationen, så började familjen uttala sig negativt alltså beträffande mig, och nämligen systern sa det, och systern som är närvarande här. De förolämpade mig, de kallade mig för psykiskt sjuk. Men jag har aldrig sagt att jag skulle ta barnen ifrån honom. Vi hoppar vidare här till 21 september 2021. Vi lyssnar ju på en ljudfil där också som verkar gälla någon diskussion kring religion. Vill du berätta om det samtalet? Så Abdullah ligger på sängen i rummet och Elias kommer in springande. Men jag såg redan när Abdullah kom hem på morgonen så var han berusad. Och då ser plötsligt Elias, jag heter Ilja. Kalla mig inte för Elias, jag är Ilja. Och då hör jag ett skrik från rummet. Jag befann mig i chocken då. Då hörde du, varför kallar du honom så här? Vem tillåter dig att kalla honom för Ilja och inte Elia? Det hördes väldigt dåligt. Det är så att i ukrainska språket finns det ett namn Ilja. Så han tolkade allt detta från en religionssynvinkel. Alltså, fast jag aldrig kallade honom för Elias utan alltid för Elias. Och sen ropade hon på Jasmin. Och då började han fråga henne: vilken gud tror du på? Hur många gudar finns det? Sen om jag minns rätt så sa han till henne att läsa upp något bön. Någon bön. Och sen började han fråga: ber du tillsammans med mamma? Och då svarade Jasmin ja. Då började han skrika och ropa på mig. Jag satte på audioinspelning och det tog lite tid. Jag började bli nervös. Jag förstod att nu är det en annan bråk. Och då tillkallar han mig en annan gång och då är hans röst mycket aggressiv. Samtidigt börjar Jasmin gråta och frågar mig med änslig röst: mamma, han frågat mig om jag ber tillsammans med dig. Och då berättade jag för honom varför är han arg igen. Och då skriker han till en gång till, ännu högre, tredje gången. Och då går vi två in i rummet. Och jag såg telefon i hans händer. Och då började han fråga mig: vad är detta som jag undervisar till barnen?
Jag säger, det stämmer, jag lär dem att be. Och då kastar han telefonen mot mig. Och det här slaget, han träffade mig och det här slaget gjorde ont och skrämde Jasmin. Och Jasmin började gråta. Och då frågade hon, varför gör han det? Sen ger han telefonen till barnen, sätter på tecknade filmer och skickar dem till barnkammaren. Och efter detta kommer han till köket, resten har ni hört. Han var så arg när han började samtalet att han slog med all kraft med sin näve mot kökskåpet. Alltså jag förstår att han är muslim och jag själv är kristen och jag också har rätt att lära barnen det jag kan. Mm-hmm. Jag har aldrig varit emot, jag hade aldrig varit emot om han läst Koranen barnen, fast han aldrig gjorde det. Ett tag brukade han be och då brukade barnen ställa sig vid honom och be också. Jag har aldrig haft något emot det. Efter Ramadan brukade han alltid ta med barnen till moskén. Och då har jag aldrig haft något emot det. Samtidigt fick inte jag gå till kyrkan. Åklagaren kanske har lite mer frågor här. Och vad är det han säger till dig då i det här samtalet som jag spelar upp här som du, och den delen du spelar in? Att jag inte får lära barnen kristna bön. Att de är inte kristna, de är muslimer. Sen sa han också att jag ger fläsk till barnen. Men fast jag aldrig gjorde, jag aldrig köpt fläsk. Nämligen sa han, vill du att jag ska tro på dig när du säger att du aldrig köpt fläsk åt dem? Säger han något här som du uppfattar som hotfullt? Han sa att han kommer att döda mig, att jag kommer att råka väldigt illa ut om jag fortsätter i samma anda. Och när han säger det, tog du det på allvar eller uppfattar du det som ett skämt eller liknande? På allvar, för att han var mycket arg. Han stod mycket nära mitt ansikte. Alltså han slagit mot skåpet allt vad han kunde. Och jag var mycket rädd. För att redan då stod han så där med slutna händer. Och jag trodde att han skulle utgöra det här slaget mot mig. Och jag bad honom och jag förklarade att jag inte vill prata med honom när han är berusad. Men han lyssnade inte på mig. Jag uppfattade det som att han i det här samtalet också kallade dig Charmutta. Vad betyder det? Det är en hora. På samma sätt kallade han, brukade han kalla Jasmin och säga att du är en... Du är Charmutta så som din mamma är. Sen uppfattar jag det i det här samtalet som att han säger att du kommer få se vad han ska göra med dig om det sker igen. Hur uppfattade du det när han sa så? Och då insåg jag att jag måste fly och rädda mig och barnen. För att det är inte normalt för mig att befinna mig i ständig stress. Vad tror du han menar när han sa så? Han är kapabel till vad som helst. Han kan komma på vad som helst. Krävde mig på pengar, brukade ta ifrån mig pengar. Och han kunde vrida min arm och kasta mig på golvet. Aha. Någon mer fråga? Ja, var var ni någonstans när det här samtalet ägde rum? Vi var i köket och tolken måste fråga. Ja. Och barnen befann sig i rummet bakom stängda dörrar för att de fick en telefon med tecknade filmer. Tack. Jag stannar där så länge. Advokat Claesson. Advokat Claesson. Tack. Och Sanna, hur har du mått den senaste tiden? Ja, jag befann mig i ständig stress. Hur känner du? Hur känns det när du befinner dig i ständig stress? Alltså jag är rädd för att jag vet ju aldrig när han kommer och vilket tillstånd. Vad kommer han att inte tycka om den här gången? Om det ska vara barnets skrik eller något annat?
Har du kunnat känna dig trygg hemma? Nej. På sommaren brukade om barnen inte var i skolan, så brukade jag hämta barnen och gå hemifrån och vara borta hela dagen. Ibland var det omöjligt att vara borta från hemmet. Antingen måste man laga mat eller något liknande. Och då uppstod det konflikter, misshandel. Tänk om vi ska gå tillbaka till den här händelsen den 7 september i år lite snabbt. Ursäkta mig, får tolken säga en sak till ordföranden? Ursäkta? Får tolken säga en sak till ordföranden? Varsågod. Ja, det är så att ordföranden vet kanske det uppstod lite oförutsägbar situation i tolkens familj. Nämligen dottern fick positivt test för covid när hon var på väg till Italien. Så nu ringde de, och dottern är hemma redan, och de ringde därifrån. De är inte säkra att det var positivt. Så de vill testa henne och mig också. Så de kommer att vara här inom en halvtimme. Okej. Okay. Du får säga till när de kommer. Ja, ja. Ja, alltså händelsen den 7 september i år. Så berättade du att Jasmin hade sagt att det hade hänt saker som du inte kom ihåg. Tack. Ja. Var du medveten om att du hade varit borta ett tag? Ja, det insåg jag först senare när jag satt vid bordet och barnet säger till mig. Jag blev så rädd när jag såg honom strypa dig. Hur kändes det? Ja, jag var väldigt rädd. Jag kunde inte andas. Jag kände andnöd. Jag kunde inte ens resa mig tillräckligt fort. Jag försökte samla mina krafter för att resa mig. Du berättade att du dels fick blåmärken efter det här och dels hade ont i munnen. Det var svårt att öppna munnen efter den här händelsen. Just det. Hur länge satt det i? Alltså i 2 dagar kunde jag inte öppna munnen, kunde nästan inte äta någonting. Och sen, tolken måste frågas, i en vecka gjorde det mycket ont, och sen nästa vecka började det så småningom avta. Men det gjorde ont väldigt länge. Tack, då ringer jag. Har advokat Nöje någon fråga? Om du skulle berätta om barnens reaktion. Jasmin grät väldigt mycket och skrek. Jag tror att han stannade bara för att hon skrek väldigt mycket. Och sen grät hon bara. Efter detta försökte hon att skydda mig, att förklara för honom att du får inte göra så här, du får inte slå henne. Och han skrek bara på dem och sa, hon slår mig. Och om du skulle förklara liksom distansen, hur långt ifrån var barnen när det här hände? Nära. Alltså en utsträckt hand, en utsträckt arm så här nära. Och hur reagerade Elias? Han brukade liksom bara skrika så här, utlösa ljud liksom, och slå mot pappa. Och efter såna stormiga tillfällen var det mycket svårt att lugna ner honom. Och efter det tillfället började det uppstå problem, nämligen han ville inte gå på förskolan. Fast i början var han mycket lycklig på förskolan. Han var mycket glad att få börja där. Alla förskollärare var trevligt överraskade över att få ett sånt glad barn som sprider ljus och glädje. Och efter detta blev det väldigt svårt för mig att lämna honom på förskolan. Han skrek väldigt mycket. Han ville inte stanna med någon annan. Han skrek bara, mamma, jag vill vara med dig. Och har du sett några andra förändringar hos barnen efter den här händelsen? Jasmin slutade med att krama om honom eller kyssa honom, även om han bad henne om detta. Till exempel när hon gick till skolan hade hon inte den minsta tanke på att kyssa honom eller krama om.
när jag frågade honom när vi var på väg till, jag frågade honom när vi var på väg till skolan, henne, tolkenspel, henne, varför vill du inte krama om honom? Och då sa hon, för att han är dålig, han slår oss alla. Alltså, det kunde hända saker, men ändå brukade hon leka med honom efter allt detta. Men just efter det tillfälle, och sen efter en annan tillfälle när han nöp henne i benet mycket kraftigt, då vägrade hon att komma fram till honom. Och just då när han nöp henne, då blev hon så rädd. Så hon sa till mig, mamma ring polisen, låt honom komma och hämta honom. Och vad tänker du kring att det här hände i ert hem? Har de på något sätt berättat eller uttryckt sig för dig att det är deras pappa som har gjort det här? Jo, ibland brukade vi träffa några ukrainska bekanta här i Göteborg. Och när hon hörde någon tala ukrainska, då brukade hon säga på en gång, vet du, min pappa är så dålig, slår mamma och slår oss. Han brukade i en månad reagerade han inte ens på arabiska. När någon tilltalade honom arabiska, då brukade han vända sig och gå därifrån. I en månad bodde vi på ett skyddat boende och det fanns många arabisktalande personer. Och Jasmin vägrade att umgås med någon och sa, jag vill inte längre prata arabiska. Många försökte att prata med Jasmin under de första dagarna. En psykolog, en annan personal på det skyddade boendet. Och hon vägrade att tala. Ibland kunde det hända som så att så fort hon hörde ordet pappa, då började hon gråta våldsamt. En gång gick vi hem från skolan och då säger jag till henne, en tant kommer att prata med dig. Och då frågar hon, ska vi prata om pappa? Och då började hon gråta och grät i 15 minuter. Jag kunde inte lugna ner henne. Jag kan inte ens säga att det var gråt. Det var snarare ett skrik av ett skrämt barn. Finns det någon mer fråga? Nej. Det var sista frågan. Men de övriga punkterna, misshandel, då kan jag ställa dem senare, eller hur? De frågorna får nog ställas nu. Okej, men då har jag några till frågor. När det gäller Elias, den 1 februari, kan du berätta lite mer hur han reagerade på slaget? Han grät. Han var skrämd. Han skrek till honom, nej, nej. För att Abdallah säger ofta, ska jag slå till? Och då gör han det. Han brukade säga alltid så här, adrubak, så här brukade han prata med barnen. Och vet du om det var... Nej, på svenska, adrubak, ska jag slå dig? Slå. Och enligt dig var det ett hårt eller löst slag på rumpan? Tolken ber att repetera närmare mikrofonen. Var det ett hårt eller löst slag på rumpan? Alltså när han slog honom löst, då skrattade lill killen. Det var liksom lek. Men den gången handlade det om riktig misshandel. Han ville visa att vad händer om han inte lyssnar på honom. Tack. När det gäller händelsen den 26 september... Hur var Elias reaktion då? Han väldigt mycket. Det var svårt att lugna ner honom. Inga ord. Det var bara ett skrik kanske för att liksom överrösta Abdallah, eller jag vet inte. Och när det gäller det här tillfället, det vill säga slaget på rumpan och fotsulorna, var det löst eller hårt enligt dig? Hårt. Och har han på något sätt pratat om det här eller visat någonting med anledning av de här händelserna efteråt? Ville han skramma om Jasmin, men Abdallah började skrika. Jag hörde inte vad tolken sa, ursäkta, kan du upprepa det? Som sagt försökte han att skramma om Jasmin, men då började Abdallah skrika.
Och då frågar jag varför det. Hon vill trösta honom. Och han säger, håll käften och gå till köket. Hade jag försökt att, hade jag fortsatt att säga något, hade det blivit fortsättning på onödiga skrik och förolämpningar. Så i sådana situationen brukade jag vara undvikande. Tack, då har jag inga fler frågor. Tack så mycket. Advokat Persson. Ja, tack. Ni har ju bott tillsammans här på Ekedalsgatan i Göteborg. Tack. Men jag har förstått det som att det senaste året så har inte Abdalla varit hemma så mycket. Stämmer det? Ja, han kunde försvinna i 3-4 dagar utan någon förklaring. Det här med att försvinna började någon gång efter 20 april. Och sen när han äntligen dök upp, då brukade han vara antingen brusad eller på något annat sätt ostyrbar. Jag förstår. Men innebär det här att det blev någon konflikt mellan er att Abdalla försvann på det här sättet? Jag brukade fråga honom, vart försvinner du? Om du försvinner, varför berättar du inte i förväg? Varför ringer du inte? Och han brukade svara, det angår inte dig, håll käften. En gång blev jag så skrämd när han var borta i 6-7 dagar, jag minns inte riktigt. Och då ringde jag hans kompis, ringde hans familj. Och så dog han upp nästa dag och det var, gud vad han blev gatig, skrek som en galning, kallade mig för sopor, att jag kallat på honom. Okej, men då förstår jag hur det varit. Och sen så svarade du här tidigare på frågor att det också varit så att Abdalla har varit otrogen, alltså han har träffat andra under tiden som ni har haft en relation. Jag har fått reda på det, alltså insåg detta när jag blev gravid med Elias. Sen efter ett år hittade jag en video som han filmat i en lägenhet av en svensk tjej. Sen blev det fortsättning. Jag förstår, men och jag förstod på det också när du svarade tidigare på frågor att det här skapar en konflikt mellan er såklart eftersom ni har en relation. Alltså konflikter och konflikter, det är inte så att han misshandlade mig på grund av detta. Det var bara det att jag sa till honom, vill du bo med någon annan så det är bara att gå dit. Hur har det varit? Jag sa ju här inledningsvis att du har velat återvända till Ukraina, är det riktigt? Jo, jag hade sagt till honom det. Saken är den att från och med 2018 har jag inte rätt att befinna mig i Sverige. Så vi är här illegalt. Och jag ville få tillbaka mitt pass som han tagit ifrån mig. Och få alla nödvändiga handlingar och åka med barnen till Ukraina. För att man kan ju inte leva så här. Man kan inte arbeta, man kan inte studera. Och sen visste jag också att han besöker prostituerade. Jag är nöjd med de svaren där. Och sen så tänkte jag fråga här. Det stämmer att du inte har velat lämna in din mobiltelefon, eller hur? Ja, det stämmer. För att polisen ville inte ha den i en timme. Det handlade om några dagar och jag kan inte leva utan telefon. Min situation var oklar. De var på väg att placera mig på ett skyddat boende. Jag fick samtal hela tiden från skolan, från förskolan. På samma sätt måste man ju kontakta advokaten och socialtjänsten som ringde mig nästan varje dag och vi skulle träffas. Sen så undrar jag varför du inte uppsökte sjukvård för egen del eller med barnen med tanke på det som du säger att Abdalla har gjort mot dem.
De sa, på det första tog han ifrån mig passet. På det andra kunde jag inte få handlingar för mina barn utförda. Jag visste ju inte hur det här systemet fungerar i Sverige. Jag menar socialtjänsten och annat. Som regel brukade han misshandla mig sent på kvällen när jag nattade barnen. Alltså då kan man liksom, då är det lättare att lugna ner sig, att vara med barnet. Och efter detta brukade han försvinna hemifrån. Sen efter att ha pratat med grannkvinnan, alltså grannkvinnan, han tipsade till mig, hon sa, gå till vårdcentralen, de kommer att hjälpa dig. Ja, precis, för jag tänkte, för du har ju varit på BVC och träffat en BVC-sköterska. Ja. Och då fick jag massor med information av henne, vad jag kan vända mig, telefonnummer. Familjen visste också, för att just den dagen när jag misshandlades så våldsam av Abdullah ringde jag pappan. Men utan att få någon reaktion. Jag är nöjd med frågorna gällande det. Sen har jag en fråga, men det rör ju åtalspunkten 1 egentligen. Jo, då är det så att Abdullah, han har berättat för mig, han har också berättat i polisförhör, att han har jobbat som både bilmekaniker och han har kört svart taxi och han har haft lite sådana jobb. Stämmer det? Tack. Tjusen tack. Mazbuta al-haki. Okej, okay, tack. Då är jag klar. Jag kommer nästa. Om det inte är något ytterligare så är förhöret slut, men jag får be försvararna gå ner och kolla med sin huvudman om det är någon ytterligare fråga. Körde svart taxi hela den här hela tiden under vår vistelse i Sverige. Tack, jag tror vi kan räcka så.